Hejsan. Oj, det är lite dåligt ljus där. Så här. Vi har varit och, eller så här, jag och mamma, vi skulle så här gå och posta så här priser till er och ja. Jag har in alla adresser och sånt där, så det är bra. Men sen så kom vi förbi Märta Maria heter det. Och det är en affär då, andrahandsaffär. Och den tycker jag är jätterolig att gå i. Och tänkte mamma så här, åh vilken vind där. Så lite så här, Så då gjorde vi det. Och då fick jag lite fynd, lite så här. Det var inte riktigt tänkt. Så, don't blame me. Men jag köpte ett nagellack. Som är inne så. Från China Glaze. Och jag har verkligen alltid velat ha ett China Glaze nagellack. Så nu fick jag ett för 10 kronor. Och ja, det är verkligen en jättefin färg. Med jättemycket skimmer och så. Så den är jättenöjd med över. Och det är nummer 624. Och den heter Afterglow. Så den ska jag måla naglarna med. Och den är liksom inte direkt använd. Ja. Så jag älskar att gå i andrahandsaffärer. Sen så köpte jag. Ska bara zooma ut. Sen så köpte jag en locktång. För bara 30 kronor. Så jag blev helt så uppspelt av varför 30 kronor. Så jag älskar att gå i andrahandsaffärer. För man kan hitta så mycket fin liksom. Och då ser ni så. Jag kan öppna. Här är typ en konstig mackaffär. Ja, det är. Man får med typ någon sån sak. Vet ni vad det är. Sen så. Ja, man får med typ saker även. Men nu går vi till själva locktången då. Den ser ut så här. Och den är från. Eller står Expressions där. Men den är från själva Philips. Och den är så här. Först har den en liten sån här sak på. Kan ta loss den. Se om jag får loss den. Så. Den ser ut så. Och då gör man så. Alltså när man typ gör så, då blir det jättelockigt och jättefluffigt så här håret. Så jag ska kolla upp lite så här på YouTube hur man gör med den. Sen så ska jag då testa det och kanske jag kan göra en video. Men ifall ni vet några bra videos hur man gör med såna här speciella saker, så kan ni gärna tipsa det. Och då kan ni göra så att ni skickar ett privat mail till mig på YouTube. Så kan jag veta vad jag är, så kan jag göra en video på det. Och sen så är det då själva tången. Och alltså min locktång, den är så här väldigt stor själva den här. Så då, det är lite svårt att få locka på mig med den. Eller inte så, det är inte svårt, men alltså det blir lite konstigt liksom. Så jag köpte en lite mindre. Sedan så köpte jag bara ett par skor. bara, men när jag köpte bara ett par skor. Ska bara ta upp dem. De ser ut så här. Jag tyckte verkligen de var hur snygga som helst. De är typ så här jättemörkröda. Och det är verkligen jättesnyggt, så har de en liten klack där. De kostar bara 45 kronor och de är knappt använda. Och de har ju lite så här luddig, så här, så de är ganska tjocka liksom. Tjocka, nej, alltså så här. Och heter Varma heter det, ja. Och de kostar bara 45 kronor liksom. Så why not liksom. Jag kanske ska visa hur de ser ut på. Så ställer jag den där. Ska jag bara hämta skorna. Och det är en storlek 36. Oj. Kanske borde jag så. Jag tyckte verkligen att de här var jättesnygga och så jag köpte dem. Men innan de var från den här affären, då är de från Ellos. Och det var lite så här coolt att jag har från Ellos. Det är inte coolt, men jag fattar lite, man vet ju aldrig. Men så ser de ut. De tyckte jag var rätt, eller de var jättekoola. Vänta. Så. Så nu ser ni hur de ser ut och bakifrån. Så de kommer jag använda riktigt mycket, känner jag. Ja. Nu vet jag inte vad jag fokuserar. Men det var den här videon då.
Så ja, hoppas att ni är nöjda med den här videon, så hörs vi helt enkelt. Hej då!